Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är lördag morgon och det är dags för någonting annat än Fortnite. Och det är Minecraft som vanligt. Denna gången så är det faktiskt, det här är del 4 i min Minecraft-serie där jag bygger min egen stad och jag ska se hur långt jag kan komma och vad jag kan bygga. Men det här är del 4. Jag hoppas ni gillar Minecraft. Det kommer såklart Fortnite 17.00 idag som vanligt. Men gillar ni Minecraft och ni gillar lite annat spel än Fortnite, så tumma upp, subscriba jättegärna. Och sen är ni intresserade av min merch så är det fri frakt till och med söndag 31 oktober. Så missa inte det. Finns länkat i beskrivningen. Men vi hoppar in i videon. Ni får det fett bra så ses vi. Hej. Vad är nästa steg jag ska göra? Kebbes nubbvärld behöver uppgraderas. Man växer ju aldrig. Eller växer de bara när man är inloggad? De växer bara när man är inloggad. Lol, vad fan. Här går runt och tror det ska växa automatiskt. Jag borde ju döda lite tuppar, eller? Alltså, I'm not gonna lie. Jag bröd, hur gör jag det då? Jag har ju inte ens, eller jag vet hur man gör, men jag har ju inte tillräckligt. Eller är det med wheat man gör bröd? Vad är det man mer gör med brödgrejerna då? Nej, vi gör fullt ut på den, så. Så, nice. Jag känner att jag behöver döda lite tuppar här. Kolla vad de lägger ägg alltså. Fy fan vad de skiter. Jag vill bygga någon nice sån här gång ner. Alltså en hiss ner. Som jag Kevster gjorde på vår värld. Men han gjorde ju det själv så jag har ingen aning hur man gör. Gör hiss från huset. Alltså inne i huset. Är inte det rätt coolt? Och göra en hiss typ exakt här. Så, boom. Jag gör det där. Men jag vill ha en hiss ner här. Då börjar jag gräva ner mig då antar jag. Vattenhiss. Ja, vattenhiss. Det är väl den enda hissen jag... Då behöver jag en bucket. Eller? Bucket har vi där. Ja, nu hugger vi ner oss här då. Jag behöver göra typ något rum långt ner. Minus 11 är det jag ska till, va? Här är vatten. Kan man inte ta vatten härifrån? Där vattnet kommer ifrån. Så. Minus 11, va? Oh, det var tur jag inte grädde mig här. Då hade jag kunnat slå i marken här, va? Här ska jag vara. Här är 11, eller hur? Exakt här ska min hiss landa. Hur gör jag då? Du lägger ut vattnet här då, eller? Eller vänta, jag måste ju först ha sova. Ska jag lägga vattnet där då, eller? Och sen då? Hur gör jag en hiss uppåt? Vi säger att jag vill ha uppåt hissen här. Hur gör jag det? Ska jag bara gräva mig uppåt då först och främst? Eller är det dåligt att ha den så nära varandra? Alltså vad fan är det? Ha? Vad är det för bullshit? Vad fan är det för bullshit? Det där kallar jag ren och rar cheater. En cheater allihopa. En cheater. Oh my god. Kan jag förlora någonting nu eller? Nej, så är allting kvar. Jaha. Alltså vadå, måste jag göra om den nu? Måste jag... Du skämtar, finns det inget smidigare sätt? Ärligt talat, finns det inget smidigare än detta jag håller på med nu? Nu måste jag väl snart vara uppe, eller?
Nu är jag uppe. Nej, det är fan inte. Måste jag bygga igen hålet här förresten så? Det måste jag va? Vattnet ska väl rinna upp sen? Eller hur? Så måste jag väl göra, eller? Är det korrekt? Jag kan ju lite, jag är ännu inte så jäkla dum. Nu börjar man höra mina dumma lamm alltså. Panik. Vad är detta? Det här känns inte bra. Aj, jag tänkte fel. Alltså jag byggde... Eller vänta. Aj, jag trodde den skulle komma där. Där var min plan att den skulle komma upp. Men fy fan. Åh, alltså vad händer? Aj, så flöd den ner. Aj, ja, då får den ju vara här. Eller borde jag bygga... Nej, vänta. Hur är det nu jag gör... Häll vatten i det nya hålet. Okej. Vad händer då då? Varför ska jag hälla vatten i det? Jag har ju redan vatten i det gamla hålet. Häll vatten högst upp i det nya hålet. Aha. Så. Sen då? Är det min hiss? Är den klar nu? Var det så lätt man gjorde en hiss? Du behöver hitta kelp. Kelp. Okej. Okay. Hur ser kelp ut? Är detta ett hav eller är detta en å? Så till och med hitta något. Det där flod ut i havet. Ah, rip. Hur får man upp mappen då? Här har vi ett hav, så ja. Och lite kelp här då. Oh, det är en portal. Är det detta? Ah, de, är det de där? Shit, jag drunknar nästan. Det är de va? Jag måste simma, ta alla de här. Hur mycket behöver jag? Men varför exakt behöver jag kelp? Åh, oh, kelp, kelp, kelp! Woho! Här flyter alla upp till ytan. Ja, då kunde jag ju bara svatta ner köttet ju. Vad betyder kelp på riktigt? Men hur vet P12-arna att man ska bygga detta med hiss? Alltså kelp, var får de detta infyn ifrån? Alltså jag menar, hur visste den första Minecraft-spelaren att man skulle behöva kelp till en hiss? Ja, men den första som inte hade YouTube. Det var hur mycket kelp som helst. För fan, upp, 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 jag drunknar. Hem nu, nej, men man kan, detta kan man väl behöva till framtiden med, eller? Eller är kelp bara för hissar? Nej, nu drar vi hemåt. Fan, bet något mig. Vad fan är det, sjömän? Please. Please. Jag börjar gråta. Jag börjar gråta. Alltså, vem kom på Fortnite? Ah, vem kom på detta dumma spelet? Vad var det, en sjöhavsmonster? I Fortnite? My god. The Minecraft. Kommer jag... Är mina grejer kvar? Vet vi det? Har de sjunkit ner till havets botten? Åh, fan vad tur jag har alltså. Hur lång tid tar det innan detta despawnar, eller vad det heter? 5 minuter. Ja, då drar vi hem då. Så, okej, okay, nu har jag massa kelp. Och nu då? Soul sand, behöver jag det? Hur får jag det då? Ja, men ska jag in i nether först då? Men jag har en, jag ska ner här, hitta nether. Vad heter det för något? Soul sand. Hur många soul sand behöver jag då? Hur ser en soul sand? Är det brunt? Men hur fan ska jag hitta en soul sand? Are you kidding me? Hur vet jag hur det ser ut? Ska jag bara börja hugga här då? Eller hur hittar jag det? Inte i bergen. Soul sand brukar vara vid lavahaven. Okej, okay, så jag går ner här då. Kan man inte hoppa och lägga ut block? Varför håller jag i den? Här, kallar vi det ett lavahav då, detta eller? Här har vi ett lavahav. Är det det då? Här har vi det, det är det jag behöver. Hur många sådana? Jag behövde en. Ta det där, men hoppa ner där och ta dem.
Inte dem. Är det dem då? Alltså skilj, är den annorlunda från den? Ja, ah, dem! Är det dem? Okej. Okay. Det behöver jag slänga något. Det är väl bara att stärka sådana ändå. Så jag menar, det kan vara bra att ha massa sådana, eller? Akta lava. Så den där kan inte jag gå i. Åh, så når jag inte den. Ta några magma. Vad är magma? Hur fan? Varför släcks jag inte? Men varför släcks jag inte för? Okej. Det gör vi inte om. Vad var felet? Vad var felet? Var det för att jag gick bredvid lava? Så måste jag ner här igen. Så, om jag bara på något sätt nu... Nu är det väl safe, eller? Kan jag hoppa ner där nu utan att få liksom en eldfackla i rumpan? Jag är så jävla rädd alltså. Så man kan inte gå bredvid lava som är typ... Blir jag bränd nu så dör jag ju. Är det magma eller? Magmablock. Är det bra att ha eller? Ha! Oh! Ha! Kan man hoppa ner där utan att brännas? Eller? Jag kan gå på de magmakloten. Nej. Här var det de jag brändes på innan. Ja, då ska vi ta väck det innan jag hoppar ner här. Safety first. Oh! Oh! Fastest kebbe in the world. Så, nu drar vi. Let's get out of here. Så, vad behöver vi nu göra då? Nu kan vi lägga in ett, lite grejer här. Lite sånt. White carpet. Ta med skyltar. Hur gör man skyltar då? Nej, jag behöver inte ta med en skylt. Up, up and away! Jag hoppas mitt vatten är kvar. Vad i helvete har hänt här? Är detta min hiss upp? Den funkar ju. Är hissen klar nu? Jag funderar på vilket material jag vill bygga med. Andesite. Eller vill man spara det? Det ser ändå bra ut. Gravel. Det kan vi lösa lite på. Var det jag som placerade ut det här skitmaterialet? Gravel, det var ju det sämsta ever. Så, ska jag lägga ut en kelbe här nere då? För här är ju mitt vatten. Där. Jag fattar inte. Ska jag lägga en kelb här nu? Så jag ska lägga en dirt där då. Kelb måste läggas på dirt. Hej, det är för fan iron. Nej, vi skiter i det. Jag orkar inte slå. Så. Och så ska jag lägga det hela vägen upp. Så då, eller? Så vem har kommit på detta? Jag dog. Hur fan kunde jag dö? Ska man inte hinna upp, eller? Eller måste jag göra andningsluckor? Jag lever. Så, nu är kelb hela vägen upp. Det går inte så. Vänta nu här. Så längst ner här ska jag lägga en soul sand. Så jag ska hugga sönder den dirten då. Längst ner. Utan att liksom hugga sönder själva växten. Japp. Där gjorde jag fel, va? Eller? Gör det inget? Soul. Är det den där jag kan? Soul sand. Så. Är den klar nu eller? Woohoo! Woop woop woop! Let's go! Min egna hiss. Vad var det som gjorde att den blev så då? Jag fattar inte. Vad var det man behövde kelb till och... Ja det. Jag behöver secura lite grejer här känner jag dock. Kolla här. Så ska det inte vara. Ska det verkligen rinna ut så här mycket vatten här då? Eller är det jag som får fixa det? Let's go! Fan vad kul! Och så ska jag ha mitt hål där och inte där. Varför vill man lägga en skylt på väggen? Är det för att göra det snyggt eller hjälper det faktiskt någonting? Okej, nu ska vi ner här. Jag ska bara ta lite mats. Mycket cobblestone mats nu behöver jag. Så.
Där behöver jag fixa till. Här behöver jag fixa lite. Eller visst vill man ha en rak linje ner? Vill man inte det? Man vill inte ha det så här att det går ut så. Eller? Är det bara jag som tänker så? Arkitekten. Jaha, var jag nere nu? Var detta mitt hål? Ah, för fan, det är här jag... Jag trodde att jag skulle komma ännu längre ner. Här är ju mitt... Jaha, det är inte bättre än så här. Det är så här det ser ut alltså. Det här är min underjords... Jag fattar ingenting. Vad fan är jag? Var är min hiss upp? Är min hiss upp? Ja, ah, där. Okej. Okay. Nej, jag har inte förstört skiten nu. Det här är rätt. Jag skyltar. Okej. Okay. Hur gör jag en skylt nu då? Jag behövde en pinne och fyra så, eller? Eller måste man göra det i crafting table? Okej, pinne. Två pinne så. Sen antar jag att träden blir så då. Aha. Hur ska den se ut då? Är den sån eller? Oak sign. Och då hoppar jag ner här igen då. Så. Var sätter jag denna då? Kan man sätta den där då? Upp. Nice! Då har vi det. Då har jag gjort min första hiss. Var den fin då? Nej, det var inte så bra. Ja, vad säger ni då? Min lilla källa här, är det bra eller? Vad är det nu man vill göra här? Vill man ha något nice här eller? Jag ser lite problem här dock. Vänta. Här har jag sett lite problem. Så här vill man inte ha det, vänta. Så vill man inte ha det, eller hur? Man vill ju ha en spärr överallt, eller hur? Så här. Så att man inte råkar liksom hoppa ut på sidan och slå sig. Det där blev riktigt bra alltså. Kolla nu här. Chop och sen här. Här måste man ha någon så här safety, känner jag. Här kan jag faktiskt slå mig. Ja, vad säger ni då? Skala 1-10. Vad tycker ni om min underjordsgrotta? Okej, vad är nästa steg här då? Vad ska jag bygga för något? Var är diamonds? Var? Här borta, men här var jag innan. Alltså hur många monster är det här? Riktigt. Jag har belyst upp hela jävla huset. Alltså, spana dem! Vad spanar de här någonstans? Var är diamonds? Det här är inga diamonds. Det är red eye. Här är diamonds! Oh. Var det de här ni menar eller? Två! Ja, det där var det snålaste diamonds. Jag trodde det alltid spanade fem diamonds. Nej, jag pajade min hiss. Ja, men det är bra. Då kan jag öva hur fan man gör det. Lite recap. Tänk nu hur många Minecraftare där ute som vill veta vad man gör. Då gör man så här allihopa. Nu ska jag lära er hur man gör en hiss. Man går ner. Längst ner sätter man dirt. För det är det enda stället där kelp kan växa. Nu har jag inte tillräckligt mycket kelp, så nu får jag hoppas att jag kommer upp utan att dö. Kan vi laga det här hålet med? Det var därför jag gjorde det, för att fixa det så. Nu börjar vi simma ner och ta lite andetag. Nu börjar man gå upp snabbt som fan, för annars så dör man. Hoppas in och upp. Sätter man ut kelp som fan. Ja, jag kan klara mig med ett halvt HP, eller hur? Woo! Jag klarade mig. Kan man göra någon snygg gång upp till huset här eller? Kan man göra trappor typ? Stentrappor ner här, går det?
Klart man kan. Kan ju fan allt på detta jäkla spelet. Fy fan vilken farm jag gör alltså. Är detta en stor eller liten farm? Om man jämför med till det normala liksom. Den här blir ju för jävla bra hör ni. Ja det är redan nu en 10 eller hur? Har ni byggt något så här snyggt själva eller? Ja, kolla en bläckfisk i min kanal! Det gillar vi. Hem för alla. Ja, här har vi. It's the start of something new. Vad säger ni då? Visst, det ser inte så snyggt ut nu för jag inte har hunnit plantera någonting. Men det är ju på gång. Hela här ska bli ett sånt fält. Korna, lammen måste fixa. Huset. Lite creepers. Nej, jag gillar det. Så jag har fixat hiss. Nej, hissen har jag inte fixat. Det måste jag fixa. Det var jag på väg innan. Okej, jag la ju det där nere. Och så ska man ta sönder den jorden där. Så, och så ska man lägga soul sand. Så. Och då har jag en hiss som är helt och hållet fixade. Kan man lägga torches i hissen? Vi kan hoppa ner här flera gånger om bara för att demonstrera. Ja, vad säger ni om min skillnivå nu då på Minecraft? Skala 1-10, hur bra har jag blivit? Kom igen, tryck in lite mer djur i denna buren. Det här är tur inga djuraktivister kommer hit här. Och jävla hade jag fått sparken. Så, godnatt. Minecraft-världen. Hej då, adjö, vi ses.